Också sagt, klockan är 13, men vi väntar några ögonblick till för att som sagt några har haft lite tekniska anslutningsproblem från de ställena som man har försökt kopplat upp sig på, så vi ger det någon minut till. Kan börja med att berätta då om att det här är som sagt det åttonde i våran satsning på webbinarier nu i dessa tider för att nå ut till kunder som vi kanske inte har möjlighet att få besök eller att besöka oss, så har vi då valt att köra ett antal webbinarier för att få ut budskapen om våra produkter. Och så här långt har vi haft stor framgång. Det har varit många deltagare, lite beroende på områden såklart. Och vi söker nu inspiration för att kunna fortsätta med det här efter semestern också. Vi tror att vi har väldigt mycket att delge, och vi ser också på intresset och den feedback vi får efter webbinarien att många tycker att det här är bra sätt att upprätthålla sin kompetens och sin information om produkterna. Men jag tror att vi börjar sparka igång lite lätt nu faktiskt. Jag heter Anders Berghagen och har varit host för de här webbinarierna. Jag inleder lite först, sen är mina kollegor som tar vid, som om man nu får säga så, kan någonting om de här produkterna. Idag kommer vi fördjupa oss lite i den produkten som vi hade webbinarie, inspirationswebbinarie på förra veckan, och den produkten kallas hos oss Argus. Det är, som ni ser på bilden, en speedgate som det kallas, som är i ny design. Och vi kommer att hålla på en timme, beror lite på frågor som dyker upp. Och idag då så är det min kollega Daniel Revland som kommer att prata om produkten, och han kan det mesta. Han har varit med länge i det här området och har varit med som sagt både som installatör men också projektledare och säljare. Så att han kommer att ha det här webbinariet idag. Jag kommer lämna över ordet till honom efter det att jag snabbt har gått igenom de här standardbilderna som vi brukar gå igenom. Några har väl sett dem nu flera gånger, men det är ju då runt Dormakaba för att informera lite om vilka vi är och också informera om de webbinarierna som vi har och som vi har kört så här långt. Och som ni säkert vet så här långt så har vi ju haft tre olika typer. Den ena är ju då vad vi kallar för inspirationswebbinar, där vi pratar mer om applikationsområden för våra produkter. Inte så mycket om själva produkten, även om vi klart går in och nämner det. Vi har ju då den 5 maj pratat just om den här produkten som Daniel ska fördjupa oss i, Argus. Igår så pratade vi om den produkten som har molnbaserat passagesystem, som vi internt kallar, eller internt som är marknadsförsörjande namnet Exivo. Sen har vi då som sagt haft produktdjupdykningar den 6 maj, och idag då Kenneth pratade just om våra EAC, det vill säga Electronic Access Control passagesystem, lite mer på detaljnivå. Idag kommer Daniel prata om Argus som sagt. Och sen har vi då lite mer, ännu mer djupdykning i produkter, och det kommer vi köra den 26 maj upp för Argus. Och då går man in, om man nu är mer intresserad av att få en riktigt teknisk djupdykning av produkterna. Så har vi gjort, och vi som sagt kommer lansera ytterligare webbinarier förhoppningsvis före sommaren. Alla webbinarier med presentationer i PDF-form och också inspelade, så att man kan lyssna på de här webbinarierna i efterhand, ligger sen på vår hemsida, så man kan titta på de presentationerna och även lyssna på presentationerna i efterhand. Och det är ett tips att kanske om man har en kollega eller något liknande som vill, så missade de här webbinarierna, kan man ju gå in där och vid något lämpligt tillfälle ta en kopp kaffe och lyssna sig igenom de här webbinarierna. Jag vill nog påstå att de har varit väldigt uppskattade. Många har sett dem ganska så dels faktabaserat, men också just det här med inspiration. Vad kan man göra och hur kan man göra saker och ting? Upplägget idag ser ut som följer, som alltid brukar göra. Det vill säga vi har en kort introduktion som jag kör. Jag kommer också, om det dyker upp frågor, ta dem under resans gång. Och man kan göra både och. Man kan ställa frågor om man är osäker.
under Daniels presentation direkt, så tar vi dem där, och det är bara att gå in i chatten så tar jag dem. Eller ska man avvakta till slutet då och skriva in frågor då. Det är vilket som man vill man gör. Så här ser det upplägget ut, och vi räknar med ungefär en timme som det brukar ta. Väldigt kort igen då om Norma Kaba, och det är ju då, som alla kanske känner till, Norma Kaba är ett bolag sedan 2015 där vi då slog ihop två väldigt, väldigt starka bolag som på sitt respektive område har hållit på väldigt länge. Dorma då, framförallt på dörrstängare, dörrautomatiker, och Kaba då inom låssystem, både mekaniska, digitala, och de här produkterna som vi tittar på idag är också sprungna ur Kabas produktlinje. Men 2015 så tyckte både Dorma och Kabas företagsledning att det är en bra möjlighet för de här två bolagen att gå ihop. De matchar produktsortimentet väldigt bra. Och vi har hållit på nu och integrerat bolagen under en ganska lång period. 5 år som ni ser, det var ju då startpunkten. Men det tar ju sin lilla tid för att få ihop två stora bolag på det sättet som vi har gjort nu. Framförallt är det ju kanske, det stora frågan är ju då de administrativa systemen för att få ihop dem ordentligt. Nu känner vi att där är vi nu. Nu har vi ett bra system. Vi har ju SAP, så att nu börjar vi komma ordning på det också då. Produktmässigt så ser vi ju, och det kommer Daniel också visa, i designen på den här produkten. Det är det nya designspråket som de flesta utav våra nya, eller rätt sagt alla utav våra nya Norma Kaba-produkter kommer att gå efter. Så att det är också en sån här ganska lång process att föra ihop två produktnamn i också då i design och även på produkterna. Så att bolagen som vi vet är väldigt gamla, och jag har en bild där som visar lite då på våra produktområden, våra fokuserade vertikaler, våra värderingar. Som vi ska jobba och som vi jobbar efter, och även lite korta fakta. Men som många av er känner till så har vi då de här produktområdena. Door hardware, det är ju mycket dörrstängare, dörrautomatik såklart. Entrance system, det är sånt här vi ska prata om idag. EAC är i våran benämning, är passagesystem. Glas är ju glas. Mekaniska keysystem är ju då vanliga nyckel, om man nu får uttrycka sig så, och nyckelsystem. Pextra och lite andra sådana här saker som är storsäljare för oss. Hotellsystem har vi också ett stort sortiment, och där har vi bland annat gjort klart nu ombyggnaden av Hilton i Slussen här i Stockholm, men också Diplomat och det nya Diplomathotellet som nu finns på Östermalmshallarna, eller närheten Östermalmshallarna. Vi har också gjort klart nu Marriott Hotel här i Solna. Så att vi har en ganska stor sortiment med produkter inom hotellsystem. SafeLock är ju då kassaskåpslås som säljs via partners. Keysystem, nyckelsystem är också sånt där som vi säljer till både våra partners och konkurrenter, nyckelmaskiner. Flyttbara väggar, både vertikalt och horisontellt, har vi också, och säljs också via partners, inte via den svenska organisationen. Och sen har vi då ett antal tjänster i form av möjlighet till konsultering, till planering, installation och även underhåll. Vi tittar också nu på vertikaler väldigt mycket för att se hur kan våra lösningar passa in i olika vertikaler. Och några som är värda att nämna är såklart flygplatser, även om det är kanske lite lugnare där. Så har vi precis färdigställt Arlanda med backspärrar som vi kallar dem. Det vill säga där man går in från airside in till och hämtar bagaget. Så går man genom en tunnel där man inte kan gå tillbaka på. Det är ju våra produkter som vi kallar backspärrar bland annat. Vi har ju healthcare som är också ett stort område för oss. Med dörrstängare, dörrautomatiker, non-touchable öppnare och sådana här saker. Vi har också produkt inom det området som heter TouchGo. Som är väldigt, väldigt bra för demensboende, som gör att man kan bara komma in i det rummet som man har tillgång till som boende. Och som vi har ett antal, som ni ser nu, vertikala segment, och det satsar vi nu hårt på för att hitta produktsortimentet som ni ser på vänster sida in i de här vertikala segmenten. Våra värderingar var väldigt viktigt för oss. Kunden först
är ju jätteviktigt för oss. Vi ska hjälpa kunden och vi ska ha kundfokuserade. Och jag tycker vi har nu efter den här hopslagen och blivit väldigt kundorienterade. Vi hade lite si och så med när man slår ihop systemen. Nu har vi fått ordning på våra system så att vi känner att verkligen kan stå för kunden först på våra värderingar. Nyfikenhet viktigt för oss när vi ska hitta nya produktområden, intressanta produktområden, och vi kommer nu lansera ett antal produkter som kommer ur att vi är nyfikna och försöker bryta givna mönster, givna produktområden. Så vi kommer se mycket nya intressanta produktframtagningar på sikt. Vi ska kunna leverera det vi håller, det vi levererar, inte bara produktmässigt men också så att ni som kunder känner att vi levererar det vi säger. Vi ska ha mod att kunna tordas prova saker och ting, även om det är känns farligt, men kanske ett fel ord, men vi ska kunna tordas att göra saker som gör att vi får verksamheten framåt. Och kanske det viktigaste ordet på slutet här är ju att man ska kunna lita på oss. Trust. Är det så att en produkt, och det händer ju alla produktleverantörer, inte kanske funkar som det var sagt från början, så ska man kunna tordas lita på oss att vi tar den produkten ända i mål, även om det är uppgraderingar och justeringar som behövs göras. Så att väldigt viktigt att man kan lita på en stor organisation, att vi står för det vi lovar. Och ser vi längst ut till höger då, så ser vi att bolaget tillsammans, eller bägge två, är mer än 150 år gamla, 16 000 anställda ungefär i 130 länder, och vi har mer än 2000 patent som finns i bolaget. Tittar vi på den bilden som blir också min sista bild innan Daniel ska ta över, så ser vi produkterna lite mer fysiskt, så vi kanske ser och känner igen en hel del produkter från de här bilderna. Door hardware pratar vi om, electronic access och data, det är passagesystem. Just det där är en tidsmätningsterminal där man stämplar in och stämplar ut, en modern tidsterminal som används mycket tillsammans med administrativa system typ SAP i fabriker och sånt, men också ingår i vårt passagekoncept som vi har kört ett antal webbinarier på just nu. Entry-system, ja, det ska Daniel prata om lite mer idag. Glassystem, lodging-system som jag pratade om tidigare, så hotellsystem, där ser vi också det senaste som är på väldigt, väldigt stark frammarsch, det vill säga att man får hotellnyckeln i sin mobiltelefon. Och många av de stora hotellkedjorna nu introducerar ju sina egna appar för att dels kunna boka rum där, betala, men också få nyckeln i direkt i telefon. Mekaniska nyckelsystem, ja, det känner många av till. Ni känner igen nycklarna, den klassiska kavanyckeln utan jack. SafeLock var inne på, det är våra kassaskåpslösningar. Det finns en mängd med olika varianter där på tema. Nyckelsystem som Silka då är den leverantören som är i vårt bolag som levererar nyckel och nyckelämnen till nyckelmaskiner. Flyttbara väggar ser ni där. Det är en vertikal blir det väl, movable walls, men vi har också horisontella som kan fällas ner från taket som tar ännu mindre plats. Och sen har vi då tjänster som vi kan erbjuda givetvis när någonting har gått sönder. Om vi reparera eller förebyggande underhåll och sådana saker. Och där ser vi också ett stort utveckling med internet som ger oss möjlighet att få information om de här produkterna. Hur de mår och när de behöver ha service nästa gång. Det var min sista bild. Och då lämnar jag över till min kollega Daniel som sitter i rummet bredvid. Jag ska stänga dörren så att det inte blir störda. Daniel, nu får du ta över där. Tack så mycket för det. Då ska vi se. Då ska vi efter den alldeles utmärkta presentationen hoppa över till att vi ska prata om våra nya speedgate som vi kallar för Argus. Jag heter som sagt Daniel Revland och har jobbat inom Dormakava sedan 2014 då det var Kava och sen blev det Dormakava. Men jag håller på med det vi kallar för Entrance Systems Control då under hela min resa. Så det är speedgates, slussar och lite sådana typer av produkter för fysisk säkerhet.
Som min kollega Tore presenterade häromdagen om moderna entréer så är det någonting som Argus knyter ihop säcken med alldeles utmärkt. Vi ser ju idag från marknaden och från våra kunder att det är några tydliga trender då. Framförallt det här med att det ska vara öppenhet med öppna kontorslandskap. Så man har kanske inte rum och sånt på samma sätt. Folk är flexibla, dels i sina kontorslösningar i byggnaden, men även så att folk kommer och går. Man behöver ha lite koll på det här helt enkelt. Saker och ting förändras snabbt. Det kan vara så att man gör om olika zoner eller man behöver ändra ett flöde eller en säkerhetsnivå eller någonting. Och det sista då är det här med estetiken som har blivit otroligt viktigt med hur det ser ut, att en entré liksom motsvarar och kan leva upp till det företaget som den står i. Och det ska ju som sagt, det ska vara öppet, det ska synas men ändå inte. Så det är en ganska tuff nöt att knäcka. Jag tycker att Argus har gjort det väldigt bra. Och det är några saker då som man har tittat på när man har tagit fram nya Argus. Vi har haft Speedjets under väldigt många år tidigare. Där tekniken har fungerat bra. Såklart har saker förändrats lite grann. Men i princip så fungerar det på samma sätt som det alltid gjort. Men som det första steget säger då. Är det design completely attractive. Det är alltså så att man har tagit ett omtag. Man är istället för att kanske starta från att man har tittat bara på funktioner. Som man också har tittat från annan synvinkel. Från arkitektens synvinkel. När man har tagit fram produkten och allt från olika typer av material till färger till ytfinisher och så vidare. Vi kommer titta mer på dem sen då. Produkten är också helt modulär. Det gör att man kan bygga ihop den efter ett kundkrav men ändå behålla samma produkt. Och man slipper hålla på med olika produkter hit och dit. Utan det blir liksom lite optioner istället. Vi har också möjligheten att ha lite olika öppningsbredder för att klara till exempel ett tillgänglighetskrav eller om man har någon städmaskin som ska in eller man kanske ska ta in leveranser. Här också möjlighet att få allt från 650 mm upp till 1000. Även större dörröppningar kan göras, men då måste vi titta på det då, men så det är inte standard. Vi har också en funktion som möjliggör en delvis, om man har till exempel en bredare passage så kan den öppna delvis för att den personen inte behörig till exempel för att gå igenom med en bredare rullstol eller någonting. Och det är det som står där på punkt nummer 3, The Perfect Door Opening. Vi har också i produkten integrerat det här med nödutrymning. Det finns en nödutrymningsterminal möjligt att få integrerad i. Vilket gör att du får en produkt som är certifierad och klar från början. Man slipper liksom titta på lokala brandkrav och annat. Utan det är klart, det funkar, allting finns. Vi har också i grundutbudet för Argus kommer i tre olika modeller som jag kommer berätta snart. Men i det grundutbudet på Argus 40 så får man allting man behöver för att ha en säker produkt gällande sensorer och annat. Du behöver liksom inte ha massa extra utan den kommer väldigt bra bestyckad från början. Sen såklart kan man gå upp på de andra modellerna som heter Argus 60 eller Argus 80 då, för att få ytterligare funktioner. Jag kommer prata mer om det alldeles strax. Standarder och certifikat, ja det är redan klart. Vi har alla EN-standarder och annat. Det är väl byggvarubedömningen som fortfarande släpat igen. Det är det enda som är kvar men på EU-nivå så finns alla dokument som man kan installera och köra den på en gång och ha en väldigt bra produkt. Också en sak som är omgjort är sensorsystemet. Man har gjort sensorerna ännu vassare för att klara det här med tailgating. Och även då kunna använda speedgaten med till exempel rullväskor, rullstolar, barn och så vidare. Argus 40 är något enklare i det avseendet. Man har inte samma teknik för eller samma sensorer för möjlighet till tailgating och annat. Den kommer som sagt lite mer slimmad för att ha en väldigt bra instegsprodukt då. Det finns också möjlighet att
Det är olika former av ljus. Man har jobbat ganska mycket med ljus för att få dels ett ambiensljus, ett bakgrundsljus på RG6080 som har blivit väldigt uppskattat. Den gör också väldigt tydliga indikeringar på om det till exempel blir ett larm eller om den är till exempel alltid öppen för utrymning eller något sånt där. Väldigt, väldigt uppskattad grej som vi inte riktigt såg. Vi förstod inte värdet av den förrän vi hade gjort de första installationerna. Ja, det är tyska grejer. Hög kvalitet. Det ska fungera. Argus är faktiskt testad för upp till 8 miljoner passager utan att den ska haverera. Förutsatt att man gör den årliga servicen. Eller att man gör service varje halv miljon cykel. Då. Men väldigt hållbara grejer. Och det är väl någonting som man kan ta med sig, som jag kan ta med mig från hela min tid om Dormakaba, att när jag har jobbat med Speedgit, att det funkar liksom under väldigt lång tid. Vi har också den snabbaste dörrvingen i, med de här typen av Speedgits då, på marknaden. För vi har upp till 30 personer per minut om och om igen utan att det ska bli några fel. Det spelar ingen roll om du har en dörrvinge som bara kanske är en 99 cm hög som är standard eller upp till 1,80. Det är samma hastighet oavsett hur hög din dörrving är. Det var de 10 olika sakerna som nya Argus, liksom, de här punkterna var uppsatta för den. Som jag berättade då så har vi även 3 olika modeller med instegsmodellen Argus 40. Man ser att det har inte den alla de här extra sensorerna, lampor och så vidare, men som jag sa i grundutbudet, det har en alldeles utmärkt speedgate. Den kommer göra sitt jobb. Förutom att den inte har de här extra funktionerna. Men vi tror ju på den här ganska hårt för ett mindre kontor. Det kanske inte är de här största flödena. Eller kanske man har ett gym eller någonting. Väldigt bra insektsprodukt till vad man får för pengarna. Den är också väldigt kort, den är bara 1200 mm lång, vilket kan vara ganska avgörande när man projekterar och planerar. Sen kommer vi på Argus 60 då, som har alla funktioner i sig. Det gör också att det blir lite längre för sensorerna kräver lite mer utrymme. Här kan du även få alla grundmaterialvalen. Vi har 7 olika koncept för det. Jag kommer visa dem senare. Det här är väl den som vi har sålt absolut mest av. Och som vi tror att vi kommer sälja mest av. För i Argus 60 så har du alla saker som du kan behöva. Alla funktioner. Vad som skiljer då om man ska titta på Argus 80. Som är den mest premium av de här 3 speedgaten. Är att den kan göras helt customiserad. Vi kan göra väldigt specifika färger för en viss, om man har ett designspråk, man kanske vill ha den i någon branding eller så vidare, då kan man göra alla sådana saker med Argus 80. Vi går vidare. Jo, man kan som sagt få olika passagebredder då. 650 är standardmåttet. 900, 915 eller 1000 mm kan man få mot en option. Det enda som skiljer är egentligen bredden på själva dörrvingen. Så prismässigt så är det någon eller några tusenlappar för att gå upp i bredd. Så det är väldigt liten extra peng för att göra den vinningen då. Att gå upp lite grann i bredd, vilket gör att vi ofta säljer en 900 millimeters passage, just för att då slipper man ha det här problemet med att det kanske för framtiden att det ska vara något med tillgänglighet, så utan då får man det på köpet och då kommer produkten fungera alldeles utmärkt med alla typer av väskor eller rullstolar eller vad det nu kan vara då. Vad vi också har möjlighet att göra i alla produkterna 40, 60 eller 80 är att vi kan göra en högre dörrvinge upp till 1,80. Som jag sa, standard är 99 cm, men 1,20, 1,40, 1,60 och 1,80 är standardval då som man kan göra. På bilden här så är det en glasvinge. Men vi har också en dörrvinge där själva motorn är förhöjd hela vägen upp. Lite svårt att förklara, men vi kommer se en bild på det senare
så kommer jag visa det också. Normalt så dör vingen i polykarbonat, vilket är ett väldigt starkt och slitstarkt material som tål rätt så mycket stryk. Och skulle gå sönder så är det också fördelen att det går av istället för om man har glasdörrvinge som gärna vill spricka i väldigt många bitar och ställa till det lite grann. Vad som också är lite unikt med Argus är att kortläsarmontaget blir helt dolt och det kommer också som standard. Så man kan i princip installera vilken kortläsare som helst i vilket passagesystem som helst, förutsatt att den rent fysiskt får plats under den installationsytan som man ser där vid nummer 3. Den kommer också med en RFID-ikon som är grön respektive röd beroende på om man godkänd eller man gör någonting felaktigt. Det här är någonting som vi otroligt uppskattat, man slipper hålla på med bulkiga montage uppe på annat, utan man får ett väldigt slimmat montage som alltid ser likadant ut. Spelar ingen roll vilken typ av kortläsare du har. Vi ser också det här på bilden är, ska jag säga, en Argus 60. Så man ser lamporna eller LED-ljusen då, ambient lighting på vid nummer 4. Som också har blivit någonting som har blivit väldigt uppskattat och ser riktigt, riktigt snyggt ut. Man kan välja om man vill ha ljus endast på insidan eller om man även vill ha det på utsidan. Och vi har även möjlighet då till, som jag sa, med nödutrymning. På lite olika sätt går det att lösa, men det finns även en möjlighet till att få en modul integrerad. Det har ju också lite sensorer som jag redan har pratat lite om. Men den längsgående sensorn är den som vi har som skyddssensor som gör att vi inte klämmer någon i dörrvingen. För det får vi ju inte göra såklart. Både 40, 60 och 80 har den sensorn. Skillnaden mellan 60 och 80 är att de även har en vertikal sensor som är riktigt fast på att detektera tailgating eller att man går åt fel håll eller sådana här saker. Sista punkten här, nummer 7, att vi har också ett helt nytt tänk när man ska sätta fast produkten. Man kan traditionellt som vanligt bulta fast den i marken med bultar. Men vad som också är nytt är att vi har möjlighet till att limma. Om det är så att det till exempel är vattenburen golvvärme men man inte har möjlighet att borra, så finns det också ett tillbehörskit som gör att man kan limma fast den i golvet som en montageplåt som man sen skruvar fast gaten i. Som är en riktigt smart lösning för det problemet. Och sammantaget, de här funktionerna då, så ger Argus en väldigt hög säkerhet. Men vi har också den här känslan av transparens, öppenhet. Jag ska inte säga kanske designen visst diskret, men ändå den syns ändå att den står där. Den ger en väldigt distinkt att det är någonting av fysiskt hinder i entrén, men det är kanske inget som stör öppenheten. Jag tycker vi har lyckats fånga den där balansen på ett riktigt bra sätt. Och den är snabb, den fungerar gång på gång. Sensorerna är exakta, man har inte massa problem med falsklarm och allt, utan det fungerar bra gång på gång. Vad man också kan säga är ju om Argus att vi har lyckats med den här XEA-designen då och få in en produkt som är förhållandevis stor om man ska jämföra med våra andra produkter som en dörrautomatik eller en dörrstängare och annat. Så den är verkligen, syns verkligen, man får ju uttryck för den här designen då. Och de här raka linjerna med hörnen är ju ganska välkända från Apples design som har blivit väldigt populär. Just den här bilden. Daniel, förlåt, jag fick en fråga här. Jag vet inte om det finns något intresse i den, tänkte jag säga. Men jo då, alla frågor är intressanta. Men kan man uppgradera en Argus 40 till en 60 eller 80? Om ponera nu att man bygger ut en reception och man vill ändra lite på designen, kan man göra uppgraderingar då med de befintliga som man har?
Om man har en Argus 40 så har man ju en Argus 40. Den är inte utbyggbar för den har ju den kortare längden. Då kommer man behöva byta hela sidostycket. Däremot så kan man göra om man har till exempel en vill byta en front eller en design eller någonting. Då är det absolut möjligt om man till exempel byter färg på de här inläggen eller någonting liknande så. Har man 60 då kan man däremot gå upp till Argus 80 för det är samma längd på dem och då kan man göra det. Okej. Och som det du var inne på var en följdfråga då där. Ponera nu att det är ett bolag som byter hyresgäst och den hyresgästen vill ha andra färger eller kanske ha designen lite annorlunda. Då kan man byta de här plattorna och det som är vid sidan. Det är inga konstigheter heller väl? Precis. Alla inlägg och alla de här sidoglasen där. Vi ser på bilden att det är vita sidoglas och ett lite annat vitt inlägg. Då kan du göra ett, man till exempel byta till att det ska vara svart eller rött eller vad du vill ha, då kan man ju absolut göra de anpassningarna för till exempel en ny hyresgäst. Ja. Fick en till fråga när vi ändå har det på tråden här. XCA-designen här, är det någonting som kommer genomsyra andra framtida produkter på Dormakaba? Ja, jag vill påstå att alla våra produkter är på väg in där och väldigt många är redan i den brandingen. Så att det är det framtida designspråket som man säger så på Dormakabas produkter helt enkelt. Jajamän. Ja. Ja, det var de frågorna jag hade just nu. Du får återgå. Som sagt, har man då en entré som är lite större så kan det oftast vara så att man behöver ha flera passager också. De är ju som sagt modulära, man bygger på så man kan ha hur många som helst i samma linje, det är inga som helst problem. Man kan också välja, så på just den här bilden så är alla i samma passagemått. Men det vanliga är ju kanske att man har en trefilig entré. Där mitten är en bredare för tillgänglighet. Och så har man två på sidorna för att hantera in en respektive ut. Så blir det ett väldigt naturligt flöde. Men det beror lite grann på hur stor entré man har. Hur brett det är. Hur många personer man har i byggnaden och så vidare. Det är någonting som vi får titta på i case to case. Det är också väldigt vanligt att man gör till exempel en glasad del på sidan när man har något staket eller någonting. Går också att komplettera med en grind om man kanske behöver ha man kanske behöver ha ett fritt mått, utrymmesmått om 1,60 eller upp mot 2 meter. Då kan man göra det med en grind på sidan då. Det finns alla lösningar. Och som sagt, vi får också mycket case då när man vill ha lite högre säkerhet. Alltså en fysiskt högre nivå. Så att då kan man gå upp mot 1,80. Det är någonting som har blivit väldigt poppis faktiskt. Och ha lite högre. För att man kanske vill ha kunna möjlighet att stänga till på natten. Och man vill inte att folk ska kunna hoppa över så enkelt sådär. Här ser vi också att det är lite special. Den här orange-guldiga varianten är inte riktigt det mest standard. Men det finns alla möjligheter. Man kan få i princip vilken färg som helst på grejerna. Som jag var inne på lite grann tidigare så är också det här med kortläsarmontaget någonting som är väldigt nytt. Och någonting som är helt unikt. Just det här att man får ett helt dolt montage. Det enda som syns är den här fyrkantiga RFID-ikonen då som lyser upp i grönt eller i rött. Det finns lite olika. Man kan antingen ha den som en, man ser ner längst ner till vänster, den svarta där. Det blir som en cutout med en svart platta eller en vit platta. Det går också att få det så där lite mer som den avlånga bilden till höger. Att det är liksom mera bara en enhetlig variant. Det finns lite olika designer där. Stor fördel med det. Det enda som är det, och det är väl också det vi försöker inte rekommendera, det är väl att använda PIN-kodsläsare. För då faller lite grann hela idén med den här dolda kortläsarmontaget. Då behöver man göra någon form av utkapning eller om man ska sätta kortläsaren bara rakt uppe på.
Ja, jag fick precis en fråga just om det där med PIN-kod som du nu berör. Din rekommendation är att inte ha PIN-kodsläsaren inbyggd precis som du säger, utan då har man den liggande utanpå då. Ja, men alltså oftast så har man en PIN-kodsläsare kanske i ett skalskydd på en byggnad. Och normalt så står inte speedgetting just i skalskyddet. Det är inte en del av skalskyddet. Det brukar komma innanför. Skalskyddet är oftast ytterdörren. Eller man kanske har en säkerhetskarusell dörr eller något liknande. Och där tycker jag absolut man kan ha PIN-kodsläsare. Men just på speedgate, det ska ju vara en snabb, ganska hindersfri lösning. Så där tycker jag inte man ska använda PIN-kod av det skälet. Sen är det ju också det här att just för Argus så får du ju det här mycket, mycket snyggare montaget om man kan frångå det. Det där med flödet är ju lite intressant. Det kommer fråga här nu. Hur, jag vet inte om du kommer beröra det. Hur många kan passera per minut? Det är så man mäter, kom frågan, i en sån här produkt. För det är väl det precis som du säger. Får man ett stopp i ett flöde, då blir det irritation från kunderna som ska, eller personalen som ska gå in i byggnaden. Det kan man ju tänka sig då. Ja, det här är ju någonting som är en väldigt återkommande fråga och väldigt viktig fråga. När man tänker göra en ny reception till exempel, då vill man ju veta hur många som kan gå in respektive ut samtidigt. Dock är det inte så här superenkel fråga att svara på, för det är många parametrar. Men om man ska titta på det rent tekniskt så, för Argus del så klarar den 40 personer per minut. Men jag skulle inte säga att det är en siffra som vi kan säga till en kund. För man har ju den här parametern också med att någon ska stå. Man måste ju fippla med sitt kort på något sätt. Och har man en PIN-kod till exempel, då drar man ner ännu mer. Men mellan 20 och 30 är realistiskt att tro om man inte använder PIN-kod. Är det svar på din fråga, Anders? Ja, det var frågan från. Ja, jag tror att vi får se om vi får en följdfråga på det. Yes. Jag berör igen lite grann det här XCA-designen. Här ser man ju faktiskt på en ganska bra översiktsbild de olika produkterna där vi har en Argus längst upp i vänster hörnet. Och sen har vi en dörrstängare och det är C-Level Compact och lite glasbeslag och kortläsare och annat. Man ser rätt tydligt här att den här designen kommer verkligen genomsyra alla våra prylar framöver. Det ska bli kul att se sen när vi verkligen får ihop det lite mer. Allting blir enhetligt. Jag tror det kan bli väldigt uppskattat hos våra kunder faktiskt. Man ser redan idag att vi har fått väldigt mycket positiva saker för det här. Och också många arkitekter tycker det är väldigt bra att vi har ett designspråk på alla produkter så att man kan harmonisera det. Och i byggnader idag så är det väldigt mycket tänkt på sådana saker. Jag skulle säga att två mest framstående sakerna är väl den ena är miljöaspekten och den andra är ju designen. Och med våra produkter så kan man uppfylla båda de här två väldigt väl då. Ja, på bilden, om du backar tillbaka på bilden där, jag fick en fråga. Där ser vi ju allt ifrån kortläsare som sagt till dörrbladsläsare och lite alla smått och gott. Och alla går ju den designen som du är inne på. Den här dörrbladsläsaren är rätt för, det kanske vi har någon i gruppen. Det är den för yttre montage på en dörr då. Är det någonting du känner till här? Dörrbladsläsaren är lite osäker på om just den är för ett sånt montage, men det finns ju läsare i samma design annars för utomhusmontage också. Okej, tack. Ja, då visar sig om vi kan få en fråga till på den. Ja. Så. Ja, en liten ny funktion också som har kommit nu med nya Argus är den här möjligheten till att har man en bredare gate så kan man även göra en smalare öppning rent så att dörrvingen inte öppnas hela vägen. Man ser nere till vänster där och det gör att man kan ha en handikappsanpassad gate fast den öppnar inte upp för alla mer än 650 då. Det här är någonting som jag tror kan komma lite hårdare framöver, att man får lite snabbare, lite rappare öppningar i och med att dörrvingarna inte behöver gå hela vägen upp. Samtidigt som att
med ett annat kommando, ett annat med ett annat passage, en annan person helt enkelt, lägger på sitt kort, så öppnar den upp hela vägen. Det ska bli intressant att se om det här är en funktion som kommer framöver, men det finns färdig i Argus, så vi kan köra igång den utan några som helst problem. Vi ser också här på bilden, är en rätt så bra bild just för den vanligaste setupen av Speedgit, och då är det ju en trefilig passage. Nu ser man att det kommer en materialtransport där i mitten, och sen har man då, man håller alltid till höger om man ska in eller om man ska gå ut. Det blir väldigt naturligt flöde där, att det blir, då går folk in till höger och de går även ut till höger när de kommer från andra hållet. Så det där är en setup som jag verkligen rekommenderar. Det blir också väldigt klina linjer på den, för barriärelementen kommer ju på samma avstånd från varandra. Så det där är den absolut vanligaste setupen då. Här ser man ju också de så kallade running lightsen. De här, just nu är de vita. Där han går igenom så är den grön då på höger sida. Och de rör sig även i takt med att man ska gå igenom. Och den finns på Argus 60 och Argus 80. Jag berörde kort lite grann förut, men nödutrymning är en sak som har varit genom åren ganska komplex. Den är det fortfarande, men med Argus så blir det lättare eftersom produkten tillsammans med vår nödutrymningsterminal STV ETS, då, eller STV heter den från början, att den blir helt integrerad i Argus. De har gjort ett riktigt bra jobb med att man har fått den integrerad, så den blir helt... Klint, det blir bara en utrymningssymbol med en knapp under. Allting annat är dolt inne i gaten. Det man kan göra med den är att man kan ha en knapp som är ihopkopplad med andra knappar. Om man till exempel har flera speglar bredvid varandra. De här terminalerna kan även snacka med varandra. Och, så man kan få ytterligare funktionalitet med att det kanske öppnas en serie med dörrar bara för att trycka på en utrymningsknapp och så vidare. Funktionen är att när du trycker på knappen så ska ju såklart speedgaten öppna upp och hållas öppen till dess att larmet blir återställt igen. Har man LED-ljus så kommer de även visa grönt istället för kanske vitt som är den vanliga bakgrundsfärgen. För att tydliggöra att det verkligen är helt öppet då. Det här är en funktion som är, det är enormt stor. Vi gör ju mycket installationer där det är... Speedgit står i någon form av utrymningsväg. Så det här är en viktig puck. Det vi också har gjort i många projekt är att vi har kompletterat med olika former av batteribackupper. Som man ska kunna hålla dörren garanterat öppen i till exempel 60 minuter eller något liknande. Eller att man vill behålla funktion i 60 minuter. Eller, ja. Helt enkelt, man vill garantera att även fast det blir brand i byggnaden och någon, eller strömlöst, så ska speedgiten öppna upp. Jag tänkte vi börjar närma oss lite grann en avslutning här snart, men jag tänkte jag ska visa lite grann också de olika standardkonfigurationerna som man kan få på färgerna. Det finns 7 olika standardfärger. De är helt valbara när man köper en Speedgit då, så att man, de här ingår i priset så att säga. Vill man ha sen ytterligare förändringar eller något special utanför de här, så då är det Argus 80 man behöver titta på, och då kan vi göra väldigt kundspecifika lösningar. Här ser vi också längst upp där till vänster så har vi Argus 40, där ser man lite skillnader på längden. Argus 40 har inte de här sidostyckena som man ser att Argus 60 i mitten eller till höger har, utan den har mera en öppen speedigt kropp då, men man kan även ha ett glas däremellan, men lite mer enkel lösning mot 60-80 som blir lite mer premium när man kan ha de här olika färgade sidorna då. Nu har vi gjort de flesta, och jag visar lite bilder på referenserna, så har vi ju framförallt jobbat med den som heter Corporate Satin.
Och det är ju en med vita inlägg och en silverfärgad kropp kan man säga. Det är lite missvisande på bilden. Men alla färgkoderna finns att ta del av. Om man känner att man vill fördjupa sig där och någonting som arkitekterna brukar efterfråga, så finns det färgkoder i ett samlat dokument då, som man kan få ta del av. En fråga kom fråga där, Daniel. Ja. Det här med val av material och färg, det kan man alltså, man kan få nästan som en tapet, när man väljer tapeter och välja på olika material, men det är väl ingenting vi har den möjligheten, men det var ju längre leveranstid och sånt på där, eller hur? Om man så förutsatt att man väljer de här sju då olika standard collection kitten, så är leveranstiden oförändrad. De här finns som standard. Det finns också möjlighet att switcha mellan de här om man skulle känna att nej, men jag hade en corporate set när jag vill gå över till digital silver. Ja, men då finns den möjligheten med att beställa hem nya paneler då för den typen av färg. Det som är svårt, ändra stycket på sidostycken, eftersom det är ett gjutet stycke, det är såklart det enda som blir problem. Men de här inläggen och glasskivorna där, det är inga problem om man känner att man vill byta. Okej. Yes. Här ser vi då de fyra sista i standardkollektionerna. Så det är, man kan väl säga att alla går i grått, vitt och svart. Mer eller mindre. Jag skulle säga att när man tittar på saker idag, den tekniska installationen, så är det väl väldigt mycket just i de färgerna. Men just den här corporate satsning som jag visade på sena tider är den som vi har sålt absolut mest av. Så vi får se när det kommer flera då. Och så här ser, kan det ju se ut då på en verklig installation. Här är apoteket som installerade tre stycken speedgates tillsammans faktiskt med två grindar som de har på sidan. Också en trippelkonfiguration med en bred variant i mitten för att klara tillgänglighetskravet och även införseln av gods eller städmaterial eller vad det nu kan vara. Då. Här har man använt den här corporate setting med lite gråa inlägg med även en grå grundstycke då, och vita sidor. Det har varit väldigt, väldigt uppskattat. Riktigt snygg installation som kunde fick till riktigt bra. Det var stort cred till den arkitekten där som lyckades harmonisera in allting tillsammans på ett riktigt snyggt sätt. Här är även också allting installerat i en utrymningsväg. Det var lite komplext eftersom kunden även har krav då på att ha fritt mått om 1400, så därför var man tvungen att komplettera med grind för att klara den breda utrymningen då. Här har vi en nästa case med länsförsäkringar där det också är en trippelkonfiguration med en bred enhet i mitten. Som jag sa förut, det är den mest vanliga varianten faktiskt. De har också, som vi ser, den lite högre dörrvingen då med, inte med glas, utan med polykarbonat, med där motorstolpen går hela vägen upp. Och det är väl något som vi förordnar av den lösningen, för då får man samma hastighet i dörrvingarna. Man får också ett överklästningsskydd mellan speedgaten. Istället för att dörrvingen skulle bara dörrvingen går upp som en glasvinge. Det här är också väldigt tydligt då hur det ser ut med ljusindikeringen. När man går ut så öppnar speedgaten på sensorn. Det är därför det är grönt på inre sidan. Och sen har man det vita bakgrundsskenet när man kommer utifrån. Och det betyder då att man behöver lägga på sig ett kort helt enkelt. På den integrerade kortläsaren då, som man också ser på bilden till höger där lite tydligare. Jag fick en fråga här angående kortläsare och system. De här två installationerna har väl olika passagesystem? Och det var väl inga, var det konstigt, svårigheter att integrera mot de passagesystemen, eller? Nej, det skulle jag inte säga, för som ett
Ett vanligt kortlastsystem jobbar ju oftast med en dörr där det har länslutningar. Till exempel ett elslutbläck eller en dörrasmatik, vad det kan vara. Och Speedgeten jobbar också med det. Så från kortlastsystemet håll så skulle jag säga att den kommer att tro att det här är som vilken dörr som helst. Så det enda som egentligen spelar roll det är att vi måste göra ett snyggt montage och vi måste få plats med kortläsaren inne i våran speedget rent fysiskt. Så det är egentligen den enda begränsningen. Och än så länge så har inte vi lyckats lösa det på ett bra sätt då. Så standard idag, det är inga problem att fälla in en kortläsare under den. På den ytan som finns där då. Och olika passagesystem, det spelar egentligen ingen roll. Jag tror att länsförsäkringar har väl, jag vet inte vad de riktigt har, men det är olika passagesystem, det spelar egentligen ingen roll för att kunna komma åt in och ut passage med aktiverade kort. Nej, det är inget problem. Var det några flera frågor? För nu har vi kommit till frågestunden. Nej, inte än så länge ska jag säga. En fråga fick jag här. I Sverige, hur länge har ni hållit på med de här produkterna i Sverige och när introducerades de internationellt? Teknologin, med det som vi kallar för HSB då, Half-Height Swing Barrier. Det var Kaba först med att introducera och det här gjordes någon gång runt 99. Och det var då man började med det här på flygplatser. Och då var det nytt med alltså svängdörrar istället för till det tidigare då, som vi hade för skjutdörrar på gates. Så vi har hållit på med den teknologin sen. Ja, jag tror att det var 99 någonstans, eller möjligtvis lite tidigare. Så i alla fall drygt 20 år. Och teknologin i grunden är ju densamma på hur dörren fungerar. Det är visst, det är nya motorer, det är nya styrkort, men teknologin är ju, och tanken, funktionen är ju densamma. Så att, någonstans där började Kaba med det. I Sverige så introduceras det i backspärrarna någonstans tidigt 2000-tal. Så teknologin är inte ny i Sverige. Och absolut inte i världen. Så, och Argus då som ny produkt har väl, jag har ju smyg installerat här under det senaste året, men det är ju lanserat sedan ungefär 2 månader tillbaka. Du pratar om de här swing doors och motsvarigheten är de här, om man nu får kalla dem, som finns på tunnelbanan i Stockholm, är ju de här giljotinerna som är. Vad är skillnaden mellan de två tankegångarna egentligen, kommer fråga här? Alltså, funktionen är ingen. De ska göra samma sak. De ska ju se till att det är en person som bara kan passera igenom. Sen att teknologin skiljer åt, ja, så är det ju. Och vi förordar ju det vi kallar för swing barriers då, alltså dörrar istället för skjutvarianten. Men vi ser rätt stora fördelar med att dels kan vi göra enheter väldigt mycket mindre. Det blir en helt annan kostnad på den, för vi behöver inte alls lika mycket service, det är inte lika mycket rörliga delar. Och sen har det ju kanske, det viktigaste är ju den upplevda känslan när du går igenom. Det vet ju kanske alla som har gått igenom i kollektivtrafiken, att det finns ett visst obehag med att du inte har kontroll på var dörrvingen befinner sig någonstans, utan den bara smäller ut från sidan. Här gör det inte det, för då ser du ju hela tiden, även om du går fort så ser du den. Du får möjlighet att, även om du försöker liksom tränga dig in som att du är nummer två då, är obehörig, så kommer den stänga mot dig. Men du har även en möjlighet att ta emot med händerna. Så det är den upplevda känslan av säkerhet är mycket större än kanske i den andra teknologin då. Och throughputen, fråga här kom nu, är ungefär densamma. Man kan gå igenom lika många, eller är det ena teknologin ger möjlighet till snabbare genomströmning, eller hur ser du på det? Nej, den är i princip oförändrad. Det momentet som drar ner är själva kortläsningen. Hur personer är förberedda. Om det kommer någon och ska fippla upp ett kort och en ryggsäck till exempel, då tar det ju ganska mycket längre tid. Så det är den grejen
som drar ner hastigheten på hur många som kan gå igenom. Ja, det tror jag att det besvarade den frågan. Ska vänta. Jag har inte fått in någon mer fråga direkt så där. Är det någonting du vill tillägga, Daniel, om det här? Du ska säga, kanske har fått in någon fråga här. Nej, men jag kan ju lägga till det att på våran mikrosajt August Innovation så finns det väldigt mycket information att ladda hem och snygga bilder och exempel. Vi har också på BIM Objects alla de här produkterna och många andra som BIM Objekt, alltså 3D-ritningar för arkitekter som är otroligt uppskattat. Det laddas ner väldigt mycket därifrån som man kan använda då för att mappa upp sin nya kontorsmiljö tillsammans med väldigt mycket andra grejer man behöver. Så det är någonting som då får man in produkten på sin ritning i rätt skala utan att behöva fundera på det. Så det är någonting som jag kan slå slag för att man använder när man projekterar. Yes. Nej, jag har inga mer frågor just nu på det här. Vi kan väl också lägga till då att ni kommer få ett frågeformulär efter webbinariet som ni får fylla i. Dels med lite feedback på vad ni tyckte om själva webbinariet, men också då lite feedback på framtida webbinarier som ni tycker kan vara intressanta. Det finns ju som sagt, som ni såg i mina inledningsbilder, ett antal produktområden som vi kommer att prata om. Och nu har vi berört tre produktområden i tre omgångar kan man väl säga. Så att, jag skulle bara vilja lägga till det, Anders, också att man kan ju hitta informationen i efterhand också via hemsidan. Om man går in på startsidan och klickar sig så kan man både titta på videon i efterhand och titta på presentationen om man vill. Toppen. Jättebra. Då tackar vi för oss för idag och imorgon är det ju helgdag och fredag är det ju för många då en klämdag. Så att den 26 har vi nu ett ytterligare fördjupningsseminarium, det vill säga måndag, där vi går igenom mer utav detaljer i produkten och kanske lite andra produkter också inom samma område. För vi har ju, det här var ju en produkt i det som vi kallar för Entrance System Control. Vi har ju både, så inne på då, backspärrar, vändkors och så vidare som i vårt sortiment. Och man kan väl vara värt att nämna, ni som kommer att gå på Tele2 Arena när nu fotbollen sparkar igång på allvar, kommer passera genom våra vändkors där, och det har ni säkert gjort redan när ni har varit nere på Friends. Där har vi 90 vändkors uppkopplade till deras biljettbokningssystem. Så att där är också en produkt inom samma produktfamilj som vi säljer ganska stora kvantiteter av. Allt görs i Byl i en fabrik, och är det någon som är intresserad som lyssnar här nu att få åka ner dit när det nu har lagt sig i coronaviruset och se fabriken, så kan man jättegärna göra det. Vi arrangerar resor ner dit både som med kunder eller utan kunder för att se hur de här produkterna tas fram och produceras. Det är rätt väldigt imponerande, vill jag påstå. Med det så säger jag tack för idag, och som sagt, vi återkommer med mer webbinarium framigenom, och som Malin sa, informationen finns sen på hemsidan att hämta hem. Tack för oss. Ja, tack Anders. Vi hörs den 26 när vi grottar ner oss ytterligare i Argus och annat. Perfekt.